Hejsan allesammans, det är bara ett pilotavsnitt på Clash of Clans här. Och om ni ser där när jag loggar av och så var det snett. Jag höll telefonen snett. Och League Silver 2. Nice. Kolla, jag förlorat massa defense. Mitt defense är inte jättebra. Och mitt Clash of Clans är av inte så konstigt. Vad har jag då? Så. Min lilla på lyftarklanen, men... Om ni kollar på det trolös, joina gärna den. En mycket fin, nice clan. Lord of Time här. Och Maximilian, a.k.a. Fantastic Knight. Morgan och Morgan Max. Max, Morgans lillebror. Och så har vi Erik här. Starka Alex, Alexander. Och Nimon och så Trollkid här nere. Liksom... Det var en liten typ visning på hur min bas ser ut och lite sånt. Jag tänker att du slös diamanter. Jag tar det för att de kille som heter Kai som bara slösar på alla mina diamanter. Och när jag spelar in kommer jag spela in på min iPhone. Så att man tar ut med iPad. Och... Kommer typ damm i munnen. Jag verkligen upgrada min splash target där. Jag så att den kan gå i den leveln. Nice. Så. Jag har dessa saker i armkant. Det är det högsta för level 5 Town Hall. Och det kommer vara lite sådana här Clash of Clans videos lite då och då. Likea gärna och kommentera. Visa om ni gillar det eller ej. Och så... Men... Där är min gamla bas. Är det layout? Så här, kolla, jag bara slängde ihop massa saker där. Denna basen var inte så jättebra. Och mitt warbase ser typ exakt likadant ut. Så bara copy layout och adda. Det är bara för att allting ser exakt likadant ut. Det är tidigt på morgonen innan skolan. Klockan är 39 och ja. Vad är det där? Så hej då. Det här var min bas. Och vi ses nästa avsnitt. Nästa Minecraft-episod. Jag tror att jag kommer ladda upp massa Clash of Clans nu, men... hej då, jag älskar den här platsen. Hej då! Ska bara till iShow. Och det är detta jag spelar in, så hej då!